starta på samma ställe. God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Vi har precis gått upp, det är... Vilken vardag är det idag? Torsdag, tack. Och vi är på väg, gissa igen, jo, till frukosten såklart. Vi har bara precis, jävlar vad ljust det var där. Vi har bara rest oss upp, ingenting annat. Vi har bara rest oss upp, gått upp ur sängen, klätt på oss och gått till frukosten. Inget mer så. Vi ska ta det ganska lugnt idag. Gud, ni tänker, gud, inte en lugn vlogg till, snälla. Men Fredrik var ju och dök igår och han är lite trött. Ja. Eller hur? Ja. Vi ska ta det lite lugnt. Men vi tänkte vi kanske skulle åka på, det är jättemånga av er som har skrivit om det till mig på Instagram, att det finns en äventyrsminigolf. Vi har gått förbi den också, den är inte så jättelångt härifrån. Med också en jättegod restaurang, så dit ska vi nog i eftermiddag tror jag. Ja. Vi får se om vi gör det lite. Sen ska vi också boka en båttur som jag tror vi ska åka imorgon. Om allt går som det ska. Men nu ska vi äta frukost. Nu är det dags för frukost. Ja. Det här är Fredriks tallrik, han äter alltså potatis, gratäng och kött. Och jag äter liksom lite pannkakor och frukt. Vi är väldigt olika människor alltså. Okej, det finns någonting som händer här i Thailand som jag inte har gnällt så mycket över i bloggarna tror jag. Men det är mängden mygg, alltså jag har myggbett överallt. Jag tror jag har fått 10 nya i natt. Jag får panik, så mycket mygg, jag har inte fått så många myggbett. Jag har fått odödligt många. Jag får absolut panik. Det går inte att göra någonting åt såklart, men vi har köpt myggspray och så. De hjälper väl kanske lite, det är svårt att veta, men jag har ändå fått 1000 nya. Här har jag fått en på handen nu precis. Och en här på armen har jag precis fått. Här uppe. Ja, så att det är gott. Så nu ska jag äta frukost. Helt ärligt nu, mina vänner, hur mycket använder ni solkräm när ni är borta? Jag är verkligen duktig på solkräm. Jag vet att det inte syns så på... Oj vad mycket jag tog precis på det där. Jag vet att det inte syns så bra på den där fina brännan jag fick. Men det var faktiskt ett ärligt misstag att vad heter det? Att det har skrapats bort där av bikinin. Nu ska jag smörja mig ordentligt. Låta det sjunka in ordentligt. Den här är vattenfast. Eller är den här förresten det? Tog jag kanske fel nu? Jo då, det här är från Comfort Zone. Jag har lite olika med mig. Mina favoriter är till kroppen är i regel La Roche-Posay och Vichy faktiskt. Jag tycker att de är jävligt bra, men den här är fan riktigt bra. Det här är från Comfort Zone, deras Sun Soul Cream SPF 50 och den luktar så gott. Alltså den luktar så gott. Och ja. Jag tog lite mycket på en arm bara, men som sagt, låt det sjunka in lite grann när ni har en vatten fast solskydd så att ni inte bara sköljer av den sekunden ni går ner i vattnet. Jag får ta bort lite på benen. Nej men ärligt talat, jag vill veta hur noga är ni egentligen med solskydd när ni är utomlands. I det här hemmet, i det här hushållet så är vi väldigt noggranna. Det fanns en bra skuggplats på vid poolen. Så vi gick hit och satte oss. Nu vi kollar på, han har varit hämtat lite grejer. Jag har beställt varsin drink åt oss. Och det är väldigt, väldigt varmt idag, men det blåser ganska mycket. Det är väldigt skönt, måste jag säga. Ja. Så nu ska vi bada lite här och ta det lugnt och så. Precis som vi gjorde häromdagen vid poolen, men idag ska Fredrik inte bränna sig. Tog du på badskorna? Ja. Smart. Han har ju då det som är värst med Fredriks bränna nu då, du vet den som jag skrattade så högt åt häromdagen. Det är ju att han har så ont på fötterna. Det är väl de som har fått själva brännskadan skulle jag gissa. Akta er för solen hörni. Min bränna tycker jag typ har lagt sig eller? Alltså jag är ju lite röd så här, men jag känner ingenting och gör inget ont. Men extra mycket solskydd och skuggan får det bli. Men det är ganska mycket moln idag. Jag ska se om ni ser något alls. Nej, det är ni nog inte. Men det är väldigt mycket moln idag. Eller så här tunna moln. Så det är inte, solen är inte lika stark på liksom, även om det är varmt. Så that's nice. Nu ska vi nog hänga här en stund, bada lite så. Fredrik gick och avslutade våran tab. Alltså man skriver upp allting på rummet här och betalar sen när man checkar ut. Och när vi har beställt drinkar så där, det är mina skor som låter om ni undrar. Det är inte jag som går och fiser. Nej men så betalar man alltid sen. Men man skriver på då en liten tab vilket rum det är. Så det gjorde Fredrik nu, sen skulle jag hämta vattenvägen tillbaka. Jag går landvägen
Och nu ska vi göra så ordning, gå och käka lunch. Sen ska vi åka till ett tempel i närheten. Som jag har velat titta på. Jag hade tänkt göra lite sånt igår egentligen när Fredrik var borta. Men ja, Fredrik ville så gärna följa med på allting. Så nu ska vi åka och titta på ett tempel. Eller äta lunch först. Och sen tempel. Nu har vi gett oss ner lite här på Main Road. Nu ska vi bara hitta något att äta först. Men vi ska gå till en sån här ATM-kiosk och ta ut lite mer pengar. Alltså, vi tog ut ganska mycket pengar när vi åkte. Men vi har inte heller varit snåla. Nej. Vi har inte slösat massor. Men vi har inte varit snåla. Så vi ska ta ut lite mer cash vid en sån här. Ja, men det är som små kiosker. Jag vet inte, man kanske inte ska filma så mycket precis på dem. Men jag ska visa hur de ser ut. Det finns också vanliga, vad ska man säga, kortmaskiner. Men det här är då såna här ATM, där är den tänkte jag att vi tar. Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Eller här till exempel. Ja, ser ni att det är en, som det är. Vi kanske ska testa den här bara, eller Fredrik? Ja, ja, jag ska inte filma för mycket vid pengar, men ni fattar. Vi ska bara ta ut lite pengar. Okej, alltså jag har sett så många TikToks om att det är så, alltså att jättemycket av maten här är god. Framförallt den här toasten som jag på skämt sa häromdagen. Jag vet inte om jag vloggade det eller om Fredrik, om jag bara sa det till Fredrik. Men alltså jag har sett så många TikToks om att de här är så goda. Så vi tror att vi ska ta en liten, jag tror vi tar en lilla lunchen här precis. I, vad är det här då? Japanese style spicy tender chicken. Vi kanske får ta några olika för att vi får sätta oss någonstans. Vad tror du? Mm. Något ska vi i alla fall göra. Och sen så fick vi allting uppvärmt i en påse så här. Det här var en av de billigaste luncherna vi ätit. 210-220 baht va? Ja. Och då valde vi varsin macka, sån här toast då som alla säger är så god. Fredrik valde en liten sushi grej. Jag valde en påse med kyckling. Två drickor och två chipspåsar, eller hur? Ja. För 220 baht, typ alltså 60 spänn eller? Ja. Ja, typ. Typ så. Nu ska vi hitta en tuk-tuk som kör oss till templet och vi sa det, vi äter på tuk-tuken. Varför inte? Låt oss multitaska och det är skugga. Ja. So that's nice. Det ska bli gott. Mm, jag är hungrig nu. Ja. Okej, nu sitter vi i tuk-tuken. Fredrik kollar på att äta den där sushi-grejen. Jag kan fira de här. Alltså chicken fingers hot and spicy. Var så jävla goda, eller hur Fredrik? Mm. 10 av 10. Båda toastarna. Du gillade din korvtoast med ju. Han tog alltså ost och typ sausages och jag tog ost och skinka. De var jättegoda. Mm. Var det spicy? Var den goda? Ja, som en sushi-bit 9 av 10. Som en sushi-bit 10 av 10? 9 av 10. 9 av 10. Och sen har vi inte smakat den här än. Det här är tryffel och vitlöksbröd. Men den var så jävla varm. Så jag väntar med det. Och jag är jätteglad. De flesta dricken och sånt här är så jävla söta. Den här är söt, men den är som iste brukar vara söta hemma i Sverige. Så den var jättegod. Så mycket bra lunch i tuk-tuken älskling. Jag är glad över mitt förslag. Ja, det var det. Okej. Nu, vitlöksbrödet var ingen höjdare. Nej. Allt annat var så jävla gott, eller hur? Suveränt. Alltså, wow. Kan verkligen rekommendera er att gå in och kika på 7-Eleven. Vi satt och pratade om det. Jag följer väldigt mycket sån här travel-konton med mycket fokus på mat som reser över hela världen. Jag tycker mat är roligt och du vet sådär. Och alla säger det jämt att 7-Eleven i Asien är superior. Och jag får verkligen ta och liksom, wow, så jävla gott var det. Ja, det var det. Alltså det där är ju ingen mat vi kommer hålla oss på länge som helst. Nej. Men lätt tills vi har kommit tillbaka från templet och så. Helt klart. Väldigt smidigt att ha i kylskåpet på hotellet. Sjukt smidigt. Så himla gott i alla fall. Okej, Fredrik säger att det heter något annat på thai. Jag ska inte försöka ge mig på vad det heter på thai. Men det heter, säger igen. Vad är vi nu? Salong. Shalong. Wat Shalong Temple är vi nu. Jag ska visa er. Kolla. Jag ska visa er bättre. Ah, det där var det någon som... jävlar vad... Det var någon som sa det att de där röker hela tiden. Men jag har tyvärr inte lärt mig ännu vad det är. Det smäller väl. Är det i den? Ja, det smäller i den. Varför? Ja, det vet vi inte. Okej, det hoppas att vi får reda på. Men tuk-tuk. Föraren skulle vara kvar här en timme, eller 45 minuter sa vi. Sätter du ett alarm också så vi inte går för länge. Ja. 45 minuter. Och vi tänkte att vi skulle fråga honom om vi kunde få stanna på. Vi åkte förbi en Lotus-affär på vägen hit. Alltså en, jag vet inte exakt vad det är, mer än typ, oh jävlar vilket art, förlåt jag blev distraherad. Jag ska bry mig om det här nu, men skitsamma. Det är i alla fall
Typ, jag tror att det är typ som Maxi eller så. Det spelar ingen roll, alltså wow, det är så fint här. Nu ska vi vara lugna och stilla. Alltså det är så vackert här. Religiösa byggnader är ju i regel fantastiskt, fantastiskt vackra. Men det här är något helt annat alltså. Kolla utsmyckningarna. Men någonting som jag saknar här i Thailand, som jag tycker borde vara lite bättre, för att jag inte pratar thailändska givetvis, men de har ju så mycket turism, och det är ju att ingenting står på engelska. Det är bara varningsskyltar som står på engelska, typ så här, du vet, emergency, ja men precis, klär modesty reglerna och så, det är helt okej. Oh wow, kolla den bilden. Men det står ingen information om saker, typ så här. Jag som är, tycker historia, Fredrik också, är väldigt roligt, och jag är väldigt intresserad av att lära mig typ om kulturer och religioner och seder och så. Det finns liksom inte så mycket här att få, utan man får titta då, så får man ta reda på det själv. Och då kanske man inte får veta all den här fantastiskt intressanta kulturen som jag annars hade velat ta del av, eller vi båda. Utan allt är bara på thailändska. Jag vet som sagt att vi är i Thailand, men jag hade bara önskat det. Så om någon vill skicka en motion till thailändska regeringen, så kan ni skriva under med mitt namn. Okej? Okay? Ställt. Det som jag sa, wow vad vackert till, är det här huset. Vad står det? Reverend Father Abbott. Temple the Reverend Father Abbott står det på den skylten där. Men kolla här. Herregud. Vilken byggnad. Något säger mig att det här templet inte är så nybyggt, älskling. Nej, det har nu några år på nacken. Några år på nacken, ja. Men jag undrar hur mycket får man gå upp i det? Det är människor där uppe. Oh my goodness, låt oss gå upp där. Oh. Alltså, kolla här inne. Det är så vackert. Jag tror återigen att vi valde en bra tid att åka på utflykt. För att det var ju samma sak med Big Buddha, det var inte överdrivet mycket folk. Och det stod att man skulle undvika eftermiddagarna. Om man ville undvika mycket folk. Och det var ju smidigt av oss. Just det, jag skulle inte ha några katt. Sorry. Det är jag som är upptagen med mitt eget. Här står Fredrik ute vid kanten, det vågar inte jag göra. Nu är vi alltså längst upp. Vilken fantastisk utsikt. Där uppe ser man stora Buddha, älskling. Åh, oh, wow. Åh, oh, jävlar vad varmt det är på den här marmorn. Eller vad det är. Är det marmor? Ja. Ja. Fucking varmt i alla fall. Så här inte. Oh, wow. Här är mer, älskling. På sig för länge framme här nu, så ser du där vi kommer ifrån. Oh, wow! Nu sitter vi i tuk-tuken igen, här är Fredrik. Yes. Alltså det var jättevackert och så fridfullt och jättefint, super. Absolut som Big Buddha, att ni absolut borde ta er dit och titta om ni bor i krokarna. Det jag kan säga dock, samma sak som jag sa där inne, att jag tycker att det är synd att det inte finns någon information på engelska någonstans. För att vi är ju intresserade av att lära oss om kulturen och människorna som lever här, och det blir väldigt svårt liksom. Och det är inte det att inte vi brukar i regel ha ofta åka på såna här guidade turer. Men det har liksom inte blivit det så bra. Det finns inte så många bra här. Alltså, eller det finns det säkert. Men vi har inte hittat några bra kortare guidade turer som inte är flera dagar liksom. Men kanske det nästa besök i Thailand. Hur som helst, det var jättevackert. Nu sitter vi som sagt i tuk-tuken igen och vi ska åka till hotellet. Men vi såg att vi åkte förbi en Lotus på vägen dit som jag pratade om innan. Och vi ska stanna där och handla lite grann bara, innan vi kommer tillbaka till hotellet. Sen så får vi se vad vi gör ikväll. Om vi pratade ju om äventyrsgolfen på Tilo Parken, vad det nu heter. Det visar sen i så fall. Men vi får se om det blir ikväll, om det blir imorgon eller. Vi har mailat en båttour till imorgon. Men vi har inte fått något svar. Så jag vet inte om det betyder att vi inte kommer fråga med den, om vi kanske borde kontakta någon annan och så. Vi skulle vilja åka på något typ av sånt imorgon. Men vi får se. Vi kommer alltså in då typ som ett litet köpcentrum.
Oh, wow. Men jag tror att det är hit vi ska gå in, eller Fredrik? Ja, vi... Vi går in och kollar lite. Jag får inte filma här inne, men jag kanske kan filma lite grann. Det finns allt i den här butiken, men kolla, här finns det massor utav smink. Alltså, massor. Men nu känns det typ som att jag har handlat en... Åh, den där vitamin C från Garnier vill jag ha. Ja, vi får se om jag handlar något mer här. Det är inlåst, så det är inte så lätt att bara ta det liksom. Jag sa till tuk-tuk-föraren bara, men det tar bara en kvart. Jo, kan hämta mig här inom 3 år. Sakura Glow Hyaluron Water Glow Essence. My goodness. I won't buy that. Okej, jag har tappat bort Fredrik, jag vet inte, jag gick och hämtade en koj. Där igen. Han har nog gått skitlångt bort. Där är han. Jag tänkte att vi skulle köpa, här finns det så mycket roligt. I drickesväg, vi måste snart gå ut för stackars chauffören står där ute. Här har jag 2 korgar. Ja. Men jag gör väl en liten mini-haul sen vad jag har handlat, tänker jag. Ooh! Jusu! Smirnoff, älskling. Mm. Nice. Vad tror du om det? Ja, alltså, och du vet, alla de här linesen här in är snacks liksom. Hittar du något roligt? Ja, hittar massa kul. Okej, okay, okej. Okay. Okej, okay, hit måste vi definitivt åka när vi har lite mer tid. Ja. Vi fick ju inte köpa någon alkohol här heller då, det visste vi ju egentligen. Efter klockan 2 får man inte köpa alkohol i Thailand. Mellan klockan 2 och klockan 5. Nej. Får man inte köpa alkohol. Jag tycker det är jättekonstigt. Fast de tycker väl att våra regler är jättekonstiga, så jag ska inte göra något. Jag fattar inte varför man inte bara säger, sätter en starttid och stopptid. Ja, de har ju en starttid klockan 10 till Nej. Klockan 2. 11 till 14. Är det 11 till 14? Står det inte 11 till 14 på lappen och visar det? Skitsamma. Ja, och sen är det fram till midnatt. Ja. Och sen efter midnatt får du inte köpa något mer. Ja. Det är ändå sjukt tycker jag, men det spelar ingen roll. Man är ju så jävla van vid sina grejer. Ja. Men nu i alla fall då så sa vi det till Tuk-Tuk, vi visade kortet. Om man kunde lämna hos Fredriks Taylor, där skjortorna förhoppningsvis är klara. Vi kom på att de skulle varit klara igår. Ja. Eller hur? Så de borde vara klara. Fredrik har ju då, för er som inte har sett alla vloggarna kanske, beställt några Taylor made shirts. Så det ska vi åka och hämta då, och sen så går vi till hotellet därifrån, eller ja, whatever vi ska göra sen. Vi ändrar planen hela tiden. Ja, sen var Big Bird därifrån. Åh jävlar, jag vänta. Oh my goodness. That is pretty. Kan jag snurra in er eller? Oh, nej, nu åker vi. Hej då Buddha. Det kan man inte. Nu har Tuk-Tuken släppt av oss vid skräddaren. Så nu sitter vi inne och skräddaren. Någonting som jag tänkt på när vi har gått på här på stan i main roaden är att alla skräddare ser exakt likadana ut. Och vi diskuterade det när vi var här inne sist då. Att undra om alla görs på samma ställe ändå. Alltså de görs ju inte här liksom. Utan de görs ju någonstans. Men kolla vad många nu och pick up har dem längs vägen där. Ja. Hoppas att den är kortare bra nu då, bubs. Black is, black with the black is, you can see all in it. Yeah, really nice. You happy? Yeah, I'm happy. Känns längden bra? Längden känns jättebra. Tror du inte det? Jo. Jo, nu har Fredrik testat sina kortor. De var jättefina ju, eller hur? Ja, de var jättefina. Wow, vilket craftsmanship. Nu i alla fall så tänkte vi, ja. Ljud. Det finns plenty av ljud här. Det här är en Starbucks. Och jag sa det, jag vill gå in och kolla hur menyn ser ut här. Så vi går in på Starbucks lite, för det ligger precis dörr i dörr. Ska vi se vad det blir för någonting. Han skulle för övrigt, går in och skriva. Han skulle för övrigt skicka skjortorna. Eller han skulle åka lämna skjortorna, så vi slapp att bära på dem på hotellet imorgon bitti. Så that's nice. Vi beställde då, jag valde skaka hibiskus-te med is då givetvis. Och pomegranate. Skärkärnor i botten tror jag. Ja. Och du valde? En hallon och sardinbärs frappuccino. Åh, den var så fucking god. Alltså, Starbucks är ju gott överallt. Jag visste inte vad jag hade förväntat mig när vi... Alltså, ett land som Thailand kan ha så speciella smaker i som inte passar mig. Mm. Och jag var rädd att den här skulle vara alldeles för söt, men den var så uppfriskande och god. Jag har druckit halva. Du heter i alla fall Margareta. Ja, Margareta tror jag det står. Och en glad gubbe. Vad heter du Fredrik då? Fladlix. Fladlix. Så roligt. Nu ska vi gå tillbaka till hotellet. Har vi bestämt oss, det är en ganska bra promenad så vi går. Sen så har vi bestämt att vi ska bestämma de sista dagarna. Vi har ju 4 dagar kvar kan man säga. Mm. Mm. Kolla.
De smällde mun. Ah. Jättegoda. Smaka botten så du får upp dem där. Mm. Och gud vad goda. Mm. Vad var det jag skulle säga? Nej, men vi ska bestämma vad vi ska göra de sista dagarna. Och sen ska vi åka på den där miniatyrgolfbanan ikväll. Ja. Mm. Goda. Konstig konsistens. Nu har vi spontant bestämt oss för att gå in och få en massage här. Här finns en stor massageparlor. Så nu har vi bestämt oss för att göra det. Nu har vi blivit bankade på färdigt, älskling. Var du nöjd med din massage? Det var bra. Vad bra. Jag är också nöjd. Vi fick lite te nu och lite kaka. Så vi kan sitta och sippa på. Nej, men det var jättebra, tycker jag. Den andra var lite mysen, lite lugnare. Men annars, själva massagen var precis lika bra. Alltså själva knådandet. Jag tog en hårdare variant den här gången än vad jag gjorde sist. Och tog ju typ en sån här återfuktande variant. Då tog jag en hårdare sån, men det var jätteskönt. Really nice. Nu är vi här igen på 7-Eleven. En annan 7-Eleven den här gången. Nej, är vi på samma 7-Eleven? Ja, vi är på samma. Nu i alla fall så har de fyllt på lite med maten här. Men vi tar lite mer småsnacks nu bara. För att det kommer ta några timmar. Vi köpte massa dricka. Och nu blir det några timmar. Vi ska hem bara bada lite. Jag ska duscha, jag ska sätta håret lite och så. Innan vi ger oss iväg. Och vi vill inte stressa iväg för att vi är hungriga. Så vi tar något litet där igen. Bara en liten macka eller lite så. Ska vi se. Okej. Can I have my macka? Fredrik tog kyckling och macka. Jag tog bara en sån här macka till. Är det rätt då? Jag har inte fått korvmackan. Det märker du. Mm, det var rätt. Alltså de här var... Alltså så många TikToks. Som bara, de här så jävla goda. De var faktiskt så jävla goda. Och du vet, Fredrik är fan så flörtad. Så... Är det hur älskling? Mm. Nu ska vi i alla fall... Berätta för planen nu. Se om du har förstått min plan, älskling. Nu ska vi äta. Ta någonting att dricka. Ner i poolen. Duscha av oss. Tvätta håret. Ska du. Sen ska du eventuellt fläta ditt hår. Och sen ska vi åka och spela minigolf. Och ha en trevlig kväll. Fredrik sa att vi skulle bli fulla idag. Någon dag får man ju bli det. Jag har inte varit full sedan jag... Och du vet, här själv i poolen hela dagen. Blev knökpackad. Mm. Finns i tidigare vlogg. Men det är bra, jag ska inte stå här och äta och smaska mer. Jag ska äta klart, dricka något. Och ta en sån här tror jag. Oh. Och sen bada. Jo! Nu är vi på väg ner förresten, vi är nere vid main roaden nu typ. Jag tänkte att jag skulle få gå och få mitt hår flätat lite. Av den enkla anledningen att om vi ska ge oss ut då, vi ska imorgon på en boat tour. Ja. Och där är nödla under lampan. Distraherad match. Nej, men och jag tänkte att jag inte ville se ut som ett ägg på alla de bilderna. Ja. Utan det kan vara lite kul att ha något så. Så jag tänkte bara gå och göra någonting väldigt enkelt flätat, typ en en fläta bara. Jag är så dålig på det. Så ska vi göra och det ska vi göra precis här nu. Sen ska vi ta en tuk-tuk till den här Dino äventyrsgolfen då som alla säger är rolig. Ja. Så det ska vi. Nu går vi. Fredrik kan filma mer sen. Men det blir fråga du älskling. Men det blev så fint, jag är så nöjd. Nu kommer jag känna mig mycket finare imorgon när vi ska ut och åka båt till öarna. Så här ser det ut. Alltså jag har tänkt på det ett tag för att jag hatar ju att göra håret när det är så här, men du vet man badar så mycket, man gör så mycket. Så det känns bra. Nu ska vi ta en tuk-tuk till Dinoparken. Och här står det flera stycken tuk-tuk som Fredrik ska fråga nu. Sen ska vi åka. Kolla, våran tuk-tuk-förare har en hund med sig. Fredrik frågade om han fick klappa hunden, det fick han. Ja. Då sitter han inte i förarsätet, men i passagerarsätet. Nu åker vi till Dinopark. Nu är vi framme. Alltså det är inte så långt, men vi orkar inte gå mer idag nu. Dinopark minigolf. Här ska vi ge oss in. Och sen var det många av er som sa att de hade god mat här. Så vi ska väl också äta mat här.
Fredrik är borta och svarar på något. Okej, vi kör igång. Vad kostade det? 816 watt tror jag det var. För två personer, ja. Fredrik är ju då golfare och jag kan inte träffa någonting med en klubba, så ja, skulle det vara Fredriks huvud då? Ska vi testa? Nej, okej. Nej. Jaha, du får inte köra eller? De är där. Vi får fortfarande kvar. Jaha. Vi spelar alltså en sväng innan oss. Hur många hål har vi kört? Vi har kört 5. Hur ser det ut? Jag leder lite grann. Jaha, ja. Tror inte jag. Jag tror Fredrik fufflar med protokollet. Nej, jag tror inte det. Nej, alltså det är jättefint här. Jag förstår verkligen varför ni har rekommenderat den här. Vad i helvete ska vi nu? Nu ska vi över någon jävla bäck här. Den kommer gå åt helvete. Men jag förstår verkligen varför ni har rekommenderat det här. Det är fantastiskt fint. Väldigt fräscht. Ja. Märks att det är väldigt omhändertaget. Fredrik vet om det här, men jag brukar ändå säga det igen till alla jag träffar. Ni vill inte spela spel med mig, för jag är en dålig förlorare och jag är en ännu sämre vinnare. Så det går liksom inte att vinna med mig. Det går liksom inte... Det går bara att kunna vinna eller förlora med dig. Nej, gud, den här var jätteläskig att stå på. Alltså den är jättestabil, men jag är ändå så jävla höjdrädd. Nu är vi fan högt upp. Men, ja, alltså sjukt fin bana. Sjukt bra, det rinner om mig. Jag är svettig. My glow though, den kallar vi svett. Du är också lystry. Mm. Svett. Åh jävlar, skulle den gå i där? Jo jävlar vad den kom ut där. Okej. Okay. Glöm inte placket. Nej. Okej, okay, hur fan nådde du den då? Jag står på den här sidan. Jag förstår. Jag körde jättelöst. Med ditat. Nej. Nej. Ah, ja, jag har oh, nej, bland äggen. Åh oh, nej, jag får slå om. Det måste jag, men du får hämta den. Det är därför jag har med mig Fredrik, han får gå och hämta den. Min hamnade åt helskotta. Redo. Du hamnade utanför banan. Petitesser. Jag tänkte att den skulle studsa och få ett ljus. Nej, det behöver inget ljus. I have my own spark of it. Ska filma härifrån bara? Nej. Nej! Till äggen en gång till! Oj då. Det går inte så bra nu. Oh! Oh! Snyggt. Yay! Ska vi se då, det här är Fredrik, alltså andra. Jag behövde 17 på det här målet alltså. Åh, jag är så duktig! Fredrik, berätta för mig vad du precis berättade för... Eller berätta för dem vad du precis berättade för mig. Du har precis vunnit 2 hål i rad. Ja, det måste betyda att det är jag som vinner alltihop. Trots att Fredrik har vunnit de första 10 runderna. Eller hålen, eller hur? De första 15. Petitesser. Men jag har i alla fall vunnit de 2 sista. Eller hur? Ja, det har du gjort. Amazing. Oj, nästa ser... nästa ser väldigt svår ut. Vi får se vad det blir. Vi fick båda hole in one på sista hålet. Hur är oddsen då? Alltså det var en ganska lätt bana. Ja, ah, bollen åkte i eller? Ja, det var tänkt. Du får skriva på den här då. Oj, ja. Nu är fokusen helt åt Fanders. Hallå? Hallå? Aj! Oj. Förlåt. Inte slå mig. Det var du som slog mig. Det såg ju kameran också. Hallå? Aj! Det var du som slog mig. Aj, du gjorde skitont i alla grej. Så får du inte säga på YouTube hörni. Men där var banan slut hörni. Och jag vann faktiskt flera stycken banor. Trots att Fredrik är den som har golfat större delen av sitt liv. Flera hål vann du faktiskt. Vad gjorde jag då? Vad sa jag då? Banor. Ja men det är väl, vadå? Minigolfsbanor? Hål 1, hål 2, hål 3. Du är mitt hål 1. Hello. Alltså Fredrik heter ju hål i efternamn för som du vet. Det är det som är det roliga. Men det var jättekul tycker jag. Ja, det var en jättefin äventyrsbana verkligen. Ja, verkligen, nu ska vi gå och äta. Tror ni inte att Fredrik slår något jävla rekord där? Kolla, här är en top 10 player. Och topp nummer 1 var 41, 42, 43, 44. Vad hade du Fredrik? 43. Fuck you. Nu ska vi gå och äta. Nu satte vi oss på restaurang. Fredrik använde sin refresh. Det, de här finns överallt här i Thailand. Det är som små, små frottéhanddukar. Nerkylda med vatten och så, så man kan tvätta av sig lite. Good evening! Hello!
Och nu ska vi äta. Thank you. Nu ska vi äta här då. Det är inte så många restauranger vi har käkat på. Nej. Alltså vi har ju käkat mycket mat, men inte så mycket på sittande restauranger liksom. Nej. Så det ska vi äta nu. Jag visar sen. God morgon. Vi har ätit frukost redan. Vi sitter i lobbyn nu och har suttit här en ganska bra stund. Vi väntar på våran transfer då, eller våran så här, ja, transfer säger man väl kanske, till båten, till Phi Phi Island som vi ska till idag. Vi ska alltså till en ögrupp som är väldigt populär. Alla åker till typ och sola och bada och jag vet inte, snorkla lite kanske. Mm. I'm not sure. Men det ska jag i alla fall göra. Och det blir jättekul. Jag är trött. Jag gick upp 7 typ. Och det är väldigt tidsiktigt. Men nu är de sena. Det är inte så en brand för thailändare att vara senare, känner jag. Nej. När Fredrik åkte till, vad heter det? Dykningen, ja. Var de 4 minuter sena och bara, förlåt, vet du, jag var helt förstörda. Och Fredrik hade knappt märkt att de var sena liksom. Och nu är de typ 10 minuter sena här. Ja, 5. 5, okej, okay, förlåt. Så, vi får se vad, om de kommer någon gång. Jaha, vi sitter här 30 minuter senare. Det är då jävla inte kommer någon transfer, vad fan skulle jag gå upp klockan 7 för då? Nej. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Och ingen bra förklaring eller? Den bara, den kommer snart. Jaha. Vi blivit skärmade. Det har vi nog blivit då. Gås. Alltså jag vet inte riktigt vad det här är för skämt alltså. Vi sitter i bilen, för det första så sitter jag fram så att bilen är full. Alltså helt full, så jag sitter fram liksom bland alla hans grejer. Och nu har vi stannat, alltså vi har kanske åkt 25 minuter kanske som de hämtade oss. Och nu har vi bara stannat här typ vid en liten rastplats typ. Och han bara gick ur bilen och gick härifrån och nu är alla bara sitter här runt bilen. Han lämnade av sig och så igång. Så han planerade väl inte vara borta pisslänge tänker jag. Men nu liksom har ju alla gått ur bilen typ och bara sitter ute, du vet, och röker och någon gick härifrån, ja, du vet, det är kaos. Jag fattar ingenting. Fredrik sitter här bakom mig. Fattar du någonting? Nej. Ja, det här är konstigt jag har gjort hela mitt liv. Jag ska klippa in här vad det var vi bokade med. Don't do that. Alltså våran uthuggbåten ska liksom gå om 20 minuter. Och vi skulle ha en genomgång och så säkerhetsgrej sånt innan. Det lär ju inte hända. Kan man ju säga. Nu sitter vi på båten. Alltså det är så fucking trångt. Och det är, alltså, det är rörigt alltså. Jag vill inte vara den som är den, men det här är anledningen till varför jag har en sån här stora utflykter. Det är så jävla rörigt igen. När vi var på Zanzibar så åkte vi i stort sett bara på privata excursions eller tours. För att det är så jävla rörigt. Men alla verkar ha fått en plats nu i alla fall. Så vi får se vad det blir. Det blir säkert bra. Okej, alltså vi har stannat med första nu då. Fy fan vad stumpet det har varit. Herrejävlar vad jag har mått illa en stund. Men nu är det lite bättre så fort. Och så börjar det skumpa som fan nu igen. Så mår jag inte bra. Men jag kommer nog må bättre så fort vi stannar. Kanske. Nu har vi gått i land här. Vad heter det här Fredrik? Maya? Nej, det var inte här. Maya Bay. Maya Bay. Var det här om, just nu får man inte bada här överhuvudtaget. För att det är babys baby shark säsong. Var det här? Ja. Just det. Det är fantastiskt vackert. Vi kommer dit. Vi har en liten promenad. Okej, okay, vi har en liten promenad. Då Fredrik vet. Det var här de var och dök. Eller de var här. Ja, nej då. Ja, vi går på en sån här prom. Heter det så? Nej. Ja. I plats.
Så nu ska vi gå upp här, nu ska jag stoppa ner kameran så att jag ramlar här och nu. Här finns det då, vi är alltså framme vid något som heter Maya Bay. Och där finns det ju då såklart lite regler, ni får pausa om ni vill se det. Men det är lite sån här grej, du vet, man får inte bada, får inte mata något. Får inte använda drönare. Okej, så här går vi typ som i ett litet, ja men det är typ ett litet djungelområde, eller Fredrik? Ja. På väg till stranden liksom då. Som tydligen är fantastic. Så nu ska vi se och om det är något att ha helt enkelt. Jag kan också säga det, precis som alla sa innan vi åkte hit, att det är vi och hela turismen i Thailand som är här. Så det kunde man ju ha gissat, eller hur älskling? Yes. Men det är väldigt, väldigt mycket människor. Men det är väldigt fint. Det är ganska skönt att gå lite i skugga faktiskt, måste jag säga. Alltså, kolla den här utsikten hörni, det är helt fantastiskt. Kolla stranden. Det är det sjukaste jag sett. Alltså det var så himla fint nere vid stranden. Nu står vi vid pickup pointen igen med guiderna och del vad man ska säga. Och väntar på allihopa. Att alla ska komma tillbaka. Och ja, det är det vi gör nu. Vi åt en varsin låda mango också. Här borta, men det var så jävla mycket folk en sekund så jag tog inte upp kameran. Men så vackert i alla fall. Jag tycker definitivt att det var värt att gå den här biten och för att se det. Det var inte så långt men det var tvärt stopp tycker jag. Superfint. Okay. Nu har vi stannat igen. Nu får man snorkla om man vill. Men jag fixar inte det. Jag tänkte dock att jag skulle bada lite. Alltså det är ju så fort att filma. Och jag vill inte direkt ge kameran till någon. Så att den ramlar i eller jag blöter och så. Så det blir inte så mycket filmat. Men det är väldigt varmt. Det är väldigt skumpigt som ni märker. Men annars är det bra. Nu ska vi bada. Här kommer Fredrik. Jag tog min telefon nu. Här kommer Fredrik Simman. Det här har vi badat nu precis. Men som ni märker ju, som många också sa, Phi Island är otroligt överturistat. Alltså det är så mycket folk här. Här kommer Fredrik, kom du upp själv? Jag behövde hjälp av två personer. Vi är precis av i Phi Island och äta. Och de ska, alltså, ska de tränga in oss där emellan? Jag fattar ingenting. Hur vi ska ta oss av är en bra fråga. Ja, nu har vi gått av båten då. Jag har mått så jävla sjösjuk nu en stund. Jag gissar att det är åksjuketabletten eller sjösjuketabletten jag fick när vi gick på, alltså när vi gick till stranden förut. Den har väl åkt ur nu. Så vi ska se om jag kan skaka av med det så jag kan äta. Hoppas jag. Ja. Fett fint, men sjukt mycket folk. Jag tror att jag lyckades filma någonting inne vid maten, men det där var liksom som en stor food court typ som jag gissar att det, alla de här båtarna, alltså alla skickar sina dit. Ja. De har säkert någon deal liksom, det var ändå gott måste jag säga. Jag tror inte de betalar många kronor för det, men jag menar vi har ju betalat 900 svenska kronor för själva bokningen, 400 baht till för naturreservatsavgift, ja. Och det gjorde man på plats. Och sen lite mer liksom. Alltså vi köpte ja, lite små grejer och så till. Men så jag tycker ändå det var nice. Men nu ska vi bara gå här några minuter. Vi har inte alls många minuter kvar. Jag mår mycket bättre nu i alla fall. Jag mådde riktigt skräp en stund. Men nu mår jag bättre. Det gick bra som vanligt. Allt är bra? Ja, allt förutom bra. När han var sjuk första dagen på semester nog. Men annars är allt bra. Det här är en confession till kommande resor vi någonsin gör, Fredrik. Varför är vi så nära? Inga fler gruppresor på det här viset. Alltså, det är inte för oss. Jag blev bara stressad. Och det är inte ett dugg kul för vi bara härjar. Och det är så jävla många människor. De lyssnar på vad de säger. Ingen lyssnar på någon. Och vuxna män är värst. Och jag blir absolut tokig. Inga fler sådana här. Bara några minuter senare så är vi vid Monkey Bay som är här. Och det är massa åkor här. Och de sa det, ta inte med någonting. Och jag tog solglasögonen och det av Fredrik. Kepsen om. För att de snor dem. De springer upp över bergen. Let's go! Kolla apan hörni! Nu ska jag få gå av här, men kolla apan! Kolla den lilla apan! Ja men gå det! Åh, du är så gullig! Åh, nu är min semester komplett hörni. Kolla vi står här och här är aborna. Om man står i vattnet så kommer de inte. Men kolla. Ja, den är jättebra.
gullig. Där borta är en bebis. Någon alla får gå in. Det jag skulle säga var innan det här med gruppresor är, det är alltid alltså människor som inte kan följa reglerna. Nu till exempel skulle vi bara jättekort stanna här och titta på aporna som för övrigt var så gulliga. Och du vet, då börjar de typ så sparka på aporna och hålla på. Vuxna jävla karlar liksom. Det blir, det, alltså det är fan sjukt. Tycker inte du själv att det är sjukt, Fredrik? Jo, det är det. Och sen så går de ifrån båten också. De är skitlångt ifrån. Vi skulle, de sa till och med det. Vi är bara här 10 minuter allt som allt med av- och påstigning liksom. Oh, jag blir bara så jävla irriterad, jag fattar inte. Nej, så några fler sådana här stora gruppgrejer, det kommer fan inte bli någon mer, alltså jag orkar inte det. Då drar jag hellre in på några aktiviteter och åker på några typ så här lyxigare utflykter själv. Om jag ska vara ärlig. Som vi gjorde på Zanzibar. Ja. Nu var det i och för sig lika billigt på Zanzibar. Som att åka i grupp, men ändå. Det, ja. Mm. Nu har vi landat på våran sista ö. Vad heter den här ön då? Det minns vi inte. Nej, det vet vi inte. Nej, nu har vi landat här i alla fall. Vi ska vara här i typ 40 minuter. Och det är sista innan vi ska hem igen. Ja. Jag fick en, precis innan vi gick på Pippi Islands, så fick jag en åksjuketablett, tänkte jag, sjösjuketablett. Och den har i alla fall funkat bra. Nu åkte vi hela 40 minuter härifrån, det är bara en kvart hem, var det inte så de sa? Jo, 10 minuter kvar. Ja. Så nu ska jag nog klara mig från sjösjukan. Nu ska vi gå upp här, jag ska köpa mig en öl, Fredrik också. Fredrik och bara, jo men fota mig lite. Och sen tryckte han på rekord bara när jag gick utåt lite längre ut. Och då var det små jävla fiskar. Alltså det gör ju inte ont, men de nyper på mig. Så jag blev livrädd, jag har en jätterolig video på det. Herregud, ja. Roligt, ja, nu ska vi bara gå lite längre bort. Det är lite mer stor, väldigt småkallt det. Ja, det var lite smärskilt. Men det var skönt. Ja, när vi gått och åka på båten. Alltså det här var liksom delen av hela resan. Eller? Alltså ja, dagen alltså. Så himla fint i vattnet här. Och förutom att fiskarna käkar på mig då, badställe nummer två var lugnt alltså. Men det var så härligt. Nu är det typ en 10 minuter, en kvart till Phuket stad. Så det ser vi fram emot. Nu är vi tillbaka på hotellet. Yes. Åh, gud, jag är så trött, klockan är typ 7:30. Så himla trött. Ja, vad ska jag säga, vi är tillbaka på hotellet. Vi ska inte göra någonting mer ikväll. Vi ska tvätta av oss allt salt, bada lite tror jag. Och bara ta det lugnt, äta mat ska vi göra, jag är hungrig som fan. Vi har egentligen bara ätit ett mål mat idag, alltså någonting att ha liksom. Sen har vi små ätit mest ju. Ja. Men frukt ja. Men ja, annars så är det som det är. Alltså jag tyckte resan var bra, jag tyckte det var värt det. Vi betalade som sagt inte tvär mycket. Sammanlagt hela dagen idag har kanske kostat 600 svenska kronor var eller så ju. Eller hur? Något sånt. Och det är ju inte så farligt med allt det här. Men om jag var ni, om ni är ett par eller ett gäng eller whatever, boka en privat på de sakerna som ni tycker är allra viktigast. För det var fruktansvärt en del saker. Alltså en egentligen två grupper i sällskapet tråkade om allt och lyssnade aldrig och lite sådana saker. Och det spelar väl ingen roll egentligen, det påverkar inte så mycket mer än att saker blir lite försenade och så. Men, orkar inte, det var inte så kul. Nej. Men utöver det så var själva resan bra tycker jag. Personalen var ju trevliga och båten var ju ändå fräsch och det var liksom ingenting så. Nej. Så nu ska vi gå tillbaka, nu ser ni inte ett jävla dritt, men nu ska vi gå tillbaka till hotellrummet i alla fall. Med det sagt så avslutar jag den här lilla vloggen, vi är tillbaka på hotellrummet nu. Vi har båda duschat av oss lite. Jag är så fucking trött, klockan är bara, den är 7:20, vi har inte beställt maten, vi ska göra det nu. Så ska vi äta den i sängen och titta på en film eller en serie eller någonting. Och där avslutar jag så som sagt dagens vlogg. Imorgon ska vi göra ännu mer roliga saker. Glöm inte bort att hänga med på de sista vloggarna. Har ni missat de andra Thailandsvloggarna så gör inte det. Gå och titta på dem. 8 vloggar, 8 dagar i rad. Ni vill absolut inte missa dem. Och glöm för tusan inte bort att prenumerera om du vanligtvis gillar skönhetscontent. Så kommer du att gilla min kanal, because that's my shizzle. Tack för att du kikade idag, så hörs vi. Puss och kram.